15 sekunder. Startpilen i rörelse. Det är klart för startlopp 2. Ett storlopp. Här startar inte nummer 12, Take Me Sober. Och ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet inifrån ett Her Cash. Ett Her Cash, två Diamante Gio, en bit ut även sex Kings Witch. Emot den första svängen, ett Her Cash. Här kommer nummer sex Kings Witch. Sex Kings Witch tar hand om täten. Längre ner har vi spåren nummer 4, Honey Dun Girl, 7 Rock the Sock. Ur den första svängen, sex Kings Witch i täten. Här kommer 4, Honey Dun Girl. Upp till 500 meter, kilometertiden 09,2. Fortsätter i tredje spår, det gör nummer 7, Rock the Sock, här med varvet kvar till mål. Längre ner i andra spår, nummer 3, Eva Kant Gar. Där finns på innen 9, Sahara Silvio. Som har tredje invändigt, fjärde invändigt för 10, Donna Fugata Font. Sedan i andra spår 5, Stellas Bellessa, på innen 8, Autumn Vibes. Sist i fältet nummer 11, Charming Lane. 7 Rock the Sock har landat som första häst i andra spår, samtidigt som nummer 6, Kings Witch, kommer till varvet. Gör det på en 10,9. För nummer 6, Kings Witch, som leder, då är nummer 2, Diamante Geo, på gång via tredje. Har med sig nummer 3, Eva Kantegar. Inne i slutsvängen, 6 Kings Witch leder. 6 Kings Witch i ryggen, nummer 1 Her Cash fortsätter i spåren. Längre ner, det gör nummer 2 Diamante G, och har med sig nummer 3 Eva Kantegar. Inför upplopp, 6 Kings Witch leder. 6 Kings Witch, här provar en bit ute banan nummer 2, Diamante Gio. 6 Kings Witch har dock fortsatt några längder till godo med på nummer 2, Diamante Gio. Så nu är tvåa långt ute, även nummer 11, Charming Lane, och 5 Stellas Bellessa. Men invändigt här i sista biten, 6 Kings Witch. Då har vi resultatet klart härifrån lopp 2. Här segrar nummer 6 Kings Witch och Thomas Urberg. Tvåa blev nummer 11 Charming Lane, Johan Untersteiner, och 3 nummer 5 Stellas Bellessa, André Eklund. Ordningsför alltså 6-11-5.
Kings Witch som är uppförd av Helena Rogowski med flera. Det är stall Kings Witch som äger. Thomas Urberg tränar och kör. Prisutdelare här är Daniel Claesson, vice ordförande i Åby Travsällskap. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste some of my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste some of my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste some of my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste some of my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Teddy Bears, you can't get enough. Thomas Urberg vinner med Kings Witch, dotter till Nuncio, som har varit på pallen i... ...10 av 11 starter. Grattis! Tack så mycket. Beskriv den här hästen. Ja, men hon är rätt så fin. Har varit lite klumpig från början och hade ju en skada som treåring, men hon har kommit igång fint och poletten har väl inte... riktigt trillat ner innan, men det är väl lite på väg nu tycker jag. Hon är ju väldigt, väldigt ofta bland de tre, men det har bara blivit en seger. Hur har du känt kring det? Nej, men det är lite frustrerande, men samtidigt har hon varit i en sån utvecklingskurva att vi har fått jobba med det vi har just då. Nu har man kunnat lätta henne lite grann och vi provar med skygglappar idag och det faller ju väl ut. Hur känner man som... hästmänniska eller travtränare, vart hästen är i utveckling och vad man behöver jobba med? Ja, det är svårt att förklara, men jag brukar försöka se det lite långsiktigt och att hon ska få en full säsong liksom, så att det inte blir några enstaka insatser som är jättebra, utan att hon kan vara med hela säsongen och så får hon träna i vinter. Vad har du för tankar om hästens framtid? Jag hoppas att hon är bra nog så hon kan vara med i diamantstot och sånt. Det är det vi siktar mot i alla fall. Det står ju att det är stall Kings Witch som äger. Du är med på en del inom parentes. Vad är det för ägargäng? Ja, det är några gamla fotbollsspelare, amatörkuskar och en travtränare här från Mölndal också faktiskt. Verkar vara ett gött gäng. Ja, det är ett gott gäng. Stort grattis. Tack så mycket. Thomas Urberg ställer skåpet ordentligt där det ska stå med genom att defilera hem lopp 2 med Kings Witch. Sunshine.